Hej och välkommen till den tredje delen i kursen. I den här delen så har vi som du har läst i boken introducerat begreppet CSS eller Cascading Style Sheets eller stilmallar. Vad vi nu väljer att kalla det hela. Stilmallar är det vi använder oss av för att kunna ändra utseende på saker och ting. Vidare så är det stilmallar vi använder oss av för att senare i kursen kunna göra layouter och sådana saker. Om vi tar och tittar tillbaka på de saker som gick igenom i boken, tänkte nämna några saker här i alla fall. Vi har börjat att prata om CSS och vad det gäller CSS så kan man få in sin stilmall på tre olika sätt. Vi kan göra stil, vi kan sätta stil på någonting på en webbsida på tre olika sätt. De här tre olika sätten som vi kan göra det på har olika prioritet. Vi kommer då kika lite igen på vad prioriteten innebär också. Vi tar och börjar från början, varför inte där, med det mest lågprioriterade sättet. Kan nämna att det här sättet är det sättet som vi alltid kommer att använda. Vi kommer kanske någon gång i framtiden att använda något av de mer högprioriterade sätten. Men det här är sättet som vi alltid ska använda oss av. Extern stilmall heter det här sättet och som vi ser i bilden så i head-delen på vårt HTML-dokument skapar vi en länk och Den här link går till eller pekar ut en CSS-fil. Vi brukar normalt sett kalla våran CSS-fil för Style.CSS. Det är helt enkelt så man brukar namnge den. Du kan naturligtvis namnge stilmallen till vad du vill. I alla fall. Vi skapar oss en stilmall. När vi gjorde HTML-sidor så hade vi massa olika HTML-sidor som byggde upp våran webbsida. Vad det gäller stilmallar så har vi bara en stilmall per sida. Denna stilmall inkluderas i alla de HTML-filer som vill använda den här stilen. Så... Vi har flera stycken HTML-filer, alla HTML-filerna, det kan vara eh, omsidan, indexsidan, kontakta oss-sidan och, och så vidare. Alla dessa sidor ärver eller inkluderar en endast stilmall så att alla sidor får ett uniformt utseende på sig helt enkelt. Vi inkluderar den här stilmallen och kan då använda stilmallen i flera stycken filer. Lite högre prioriterat än den externa stilmallen är den interna stilmallen. När det gäller interna stilmallar så skriver man sina stildeklarationer inom en tagg som heter Style och det gör man i head-delen av dokumentet. Den högst prioriterade av de tre sätten vi kan få stil på saker och ting är den så kallade inbäddade stilmallen. Den inbäddade stilmallen lägger man på den tagg där man vill ha ett visst utseende. P-style är lika med och så kan man skriva sin stilregel där. Så på det sättet kan vi då använda oss av tre olika sätt för att kunna inkludera en stilmall på våran sida. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på när vi kodar lite exempel på det här så du kan se hur man faktiskt gör också. Okej, vi börjar från början. I min, mitt dokument, jag kan även se dokumentet i Firefox på högersidan, i mitt dokument så vill jag göra mig en main tagg. I main taggen vill jag ha lite text, jag säger 100 tecken med ipsum text. Sparar filen, trycker på F5 för att reloada och sidan ser ut på det där sättet. Om vi nu ska använda oss av de här tre olika sätten för att få in stil på våran sida så börjar vi med det absolut vanligaste sättet. Det sättet som vi kommer att använda oss av alltid när vi har stilman. Vi skapar oss en fil jag trycker på plusknappen och säger new file. Filen jag vill skapa heter style.css. Jag kan naturligtvis döpa den till vad jag vill men style.css känns som ett bra namn. Jag vill nu se till att texten här i får någon annan färg. Jag vill ha cyanfärg på det där. Om jag tittar på min HTML-fil så ser jag att all text ligger inom en p-tagg. Vi skulle kunna ta och eh, kopiera den här p-taggen en gång så vi får dubbelt så mycket text. Sådär. Jag vill att alla p-taggar på min sida ska vara cyanfärgade. För att göra det så går jag till min stilmall och säger att p-taggar skall ändras ett attribut på och attributet jag vill ändra är color colon cyan. Om jag tittar på webbsidan ser jag att ingenting har ändrat sig. Jag har missat en grej. Jag måste ju berätta för webbläsaren att jag vill använda mig av den här stilregeln också. Så med hjälp av Visual Studio Code så kan jag gå ner på den här m abbreviation för Link colon CSS och trycka på tabknappen Och jag ser då att eh, autogenererat så får jag mig en link som är av typen Style Sheet. Href det vill säga vad är målet för den här länken? Målet är Style.CSS. Anledningen till att det står Style.css här är inte magisk. Det är helt enkelt bara standardnamnet på en stilmall. På samma sätt som att standardnamnet på en HTML-fil är index.html så är standardnamnet på en stilmall style.css. Sådär, jag har nu inkluderat stilmallen. Jag sparar min fil, hoppar till webbläsaren. För att uppdatera webbsidan så kan jag trycka på reload-knappar och hej och hopp. Mycket snabbare är att trycka på f 5 tangenten Det är auto-laddar om sidan. Jag trycker på f 5 knappen och vi ser mycket riktigt att vi fick en fruktansvärd färg på den där. Men den blev cyanfärgad så med det så har jag då ändrat stilen på den här. Jag säger nu att p-taggarna ska vara cyanfärgade. I min css-fil har jag sagt att p-taggar ska ha färgen cyan. Okej, vi kommer till nästa sätt. Inom head-delen kan jag använda mig av en tagg som heter Style. På samma sätt som jag skrev mina regler i Style.css kan jag då skriva stilregler i den här. Låt oss säga att jag säger att color på alla p-taggar ska istället vara Coral. Så nu har jag stildefinitioner på två ställen. Dels har jag en stildefinition i min Style.CSS som säger text ska vara cyanfärgad. Jag har nu lagt in en annan regel som säger att text, den ska vara korall. Nu ska vi se vilken som vinner. Kommer ni ihåg det här med prioritet så tror jag du har ett bra koll på läget. Jag trycker på Reload och jajamensan, texten blev korallfärgad. Anledningen till att den blev korallfärgad är att eh, specificiteten eller prioriteten rättare sagt är högre för stilsaker som anges inbäddat. Vi ska nu ta och göra det här en tredje gång och den här gången vill jag att just den här första texten, den vill jag ska vara blå. För att göra det så på elementet säger jag nu style på samma sätt som jag kan skriva style i mitt style sheet eller jag kan skriva style som en tagg så finns det även ett attribut som heter style. Jag säger color colon blue på den här. Sparar det där. Så i min stilmall står det nu att all text ska vara cyanfärgad. Det blir den dock inte speciellt länge eftersom i min interna stilmall står det att all text ska vara korallfärgad. Men det här stycket använder sig av en, en stiltag som ligger på själva taggen och den här får absolut högst prioritet av de här tre sättena. Vi reloadar och tittar. Mycket riktigt så blev första stycket som jag har här uppe. Det första stycket blev blått eftersom det vi använder där det absolut mest prioriterade sättet att göra saker och ting på. Att säga att stilen ska vara blå. I det här fallet så satte vi att den här stilen ska vara korallfärgad och vi använder där det näst mest effektiva sättet. Så... Tre olika sätt finns det att sätta stil på saker och ting. Vi har det lägst prioriterade sättet som är den externa stilmallen och det är för övrigt det sättet som vi alltid använder oss av. Lite högre prioritet har den interna stilmallen. Där vi använder style taggen inom head för att ge stilinformation på saker och ting och högst prioriterat den som vi helst aldrig någonsin behöver använda är när vi skriver stilinformation på ett element på en html kod i vår html sida så när du gör det här, använd alltid en extern stilmall. På det sättet så kan du låta en stilmall bestämma stilen över många HTML-filer. Det funkar ju inte om vi skulle använda någon av de andra sakerna. Så i den externa stilmallen skriver vi stilsaker som ska gälla för alla webbsidor. Och på det sättet funkar det. Lycka till!